Vi ska titta på ett lite annorlunda sätt att skriva räta linjens ekvation. Vi är vana vid k-form, alltså y är lika med kx plus m. Men det finns någonting som heter allmän form, som är det här. Och det har vissa fördelar. Vi ska se snart varför. Men för oss är det kanske mest nackdelar. För det är inget av det här som är motsvarigheten till k-värdet eller y-värdet, eller m-värdet menar jag. Det kan vi också lätt se. Om vi tar gånger 5 till exempel överallt här, då får vi fortfarande samma ekvation. Men olika siffror, så det är ingen av de här siffrorna som vi direkt kan säga är m-värde eller k-värde. Utan om vi vill skriva om det här på k-form, då får vi helt enkelt lösa ut y. Så vi börjar med det. Vi börjar med att flytta över allting till högersidan. Så att jag bara får 2y kvar på vänstersidan. Då har jag alltså flyttat över minus 6x och jag har flyttat över 10. För att få fram y så delar vi allting på mitten. Vilket betyder att vi får minus 3x och vi får plus 5. Då har vi delat båda på mitten. Och detta är ju den vanliga som vi är vana vid. Så varför skulle man vilja använda allmän form? Och vad är allmän form för något konstigt egentligen? Vi ska ta en liten titt på det. Det är så här att allmän form är... Det här har jag ritat upp i Desmos. Jag har ritat upp min linje här. Det är precis den här ax plus by plus c. Och här ser vi att A är 6, B är 2 och C är minus 10. Precis som vi ville ha. Vi ser också att det är exakt den linjen som vi är vana vid. När vi hade m-värdet 5 och vi har k-värdet minus 3. Men vad är den här för fördelar då? Jo, vi pratade innan om vinkelräta linjer. Och om jag tänkte visa den här koordinaten A, B. Så kan jag kryssa i den här så att ni ser den. Kan även skriva i vad den heter. Den heter ju 6, 2 eftersom A var 6 och B är 2. Om jag drar en linje från origo genom den här punkten. Så här. Då kommer den linjen alltid att vara vinkelrät mot den här svarta. Så det är hur det började. Man kan alltså hitta någonting som är vinkelrätt mot något annat. Och detta kommer ni ha nytta av, ni som läser matematikspecialisering. Ni kommer kanske se det här någon gång när ni tittar på plan. Men för tillfället, allmän form för oss innebär egentligen bara ett extra steg. Att vi behöver räkna om det till k-form för att komma tillbaka. Så räkna om det till k-form. Och det här är en liten extra kul grej. Att om man plockar in koordinaterna för a och b. Då får vi en linje som är vinkelrätt mot den här linjen som vi hade.